Jag är utanför Dreamhack och jag ska in på Dreamhacks LAN-område och se hur högt folk kan skrika rakt i facet. Häng med, nu har jag hittat två 15-åringar som brukar kolla på mig. Vad är det ni säger när ni får någon i facet? Rakt i facet! Vad är det jag brukar säga? Rakt i facet! Nu har vi fyra personer här. Vad är det jag säger när jag drar någon i huvudet? Rakt i facet! Nu har vi hittat fem personer och vad brukar jag säga när jag får någon i huvudet? Rakt i facet! Nu står jag här med sex stycken. Vad är det jag brukar säga när jag får någon rakt i huvudet? Rakt i facet! Okej, nu har jag hittat sju personer. Vad säger jag när jag får någon i huvudet? Rakt i facet! Nu har jag hittat åtta personer här. Och vad brukar jag skrika när jag drar någon i huvudet? Rakt i facet! Nu kan du vara med och tävla om feta priser. Allt man behöver göra är att ladda upp en YouTube Shorts med titeln #DreamhackMoments på ett ögonblick från Dreamhack. Så är man med i tävlingen.